I väldigt många e-postsystem så hittas det färdigt en mapp för skräppost. Den fungerar på det viset att inkomna mejl analyseras, inte nödvändigtvis till innehållet utan på mycket enklare sätt, det vill säga om det finns väldigt många eh, mottagare, vilket är kännetecknande för spam, så då kommer det eventuellt att hamna i skräppostkatalogen. Mycket annat kan också hamna dit. Och hittar du inte ett mejl som du väntar på så ta alltid en titt på den här katalogen. Och nu fanns här ett mejl som inte hör hemma i skräpposten. Det kan vara att det är alltid en viss avsändare eller mottagarna är alltid samma. Och det här kan jag åtgärda på följande sätt. Om jag vill att motsvarande eh, mejl inte ska eh, beaktas som eh, skräppost så gör jag E-postsystem har, e har ofta skräppostmappar äh, och dit hamnar mail som äh, kan antas vara spam, det vill säga det är väldigt många mottagare eller äh, avsändaren äh, eller att äh, det finns detaljer i informationen som skvallrar om det här. Till exempel No Reply-aktiga mail kan hamna hit. Så du bör nu då ta ett titt vad som finns här. I det här fallet hittar jag ett mail som jag inte vill att ska hamna i skräppostkatalogen flera gånger. Det jag kan göra jag öppnar mailen och jag går in till inställningarna och markerar som inte skräppost. Och efter det här så kommer äh, mejlen av samma slag att alltid hamna i inkorgen.